Tja! Idag ska jag göra Get Ready With Me, school avslutningsedition. Och alltså, jag ska sluta 8 idag. I'm so excited. Och att inte gå i skolan typ 9 veckor skulle bli rätt jävla skönt. Men ja, om ni vill se hur jag gjorde den här looken, hår och smink, så fortsätt bara kolla. Thank you.
alls svårt. Det tog runt en timme. Och jag gjorde om mitt ögonsmink 3 gånger. För att det här skulle bli så bra som det blev. Nej, du får inte visa sitt på kamera. Men innan, för jag spelade introt typ 20 sekunder innan jag spelade in mitt outro. Nej. Men då hade jag gjort om, innan jag började med sminkningen, så gjorde jag om, hade gjort om det 2 gånger. Och sen bara, nej, jag vill bara ha lite gulligt och lite flawless. Och så ska man ha ögonfransar på allting. And they did. So, I'm happy. Hoppas du tittar på den här videon, så kan du tycka på gilla-knappen och prenumerera för att se mer av mig. Så syns vi i nästa video.